Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag som vanligt. Idag har jag tänkt att vi ska göra en shoppa med mig. Och innan vi hoppar igång så vill jag bara lyfta en liten sak. Och det är inte så litet egentligen. Alltså det kommer komma en separat video om det här. Det är min förlossningsberättelse. Därför att många av er följer inte mig på Instagram. Så ni har säkert inte koll på att jag är inte längre gravid. Jag har fött en liten dotter i vecka 22 plus 4. Vilket för er som inte har koll på den typen av veckor är sjukt tidigt. Alltså det är den tidigaste veckan man börjar rädda bebisar i när de föds. Ja, oh, nej. Alltså det är ju typ 4,5 vecka sedan det här hände. Så vi har tagit oss en bra bit på vägen. Men det är fortfarande ett väldigt stort trauma för både mig och Paul. För att vi vet fortfarande inte liksom vilken typ av resultat vi kommer få. För tillfället så har hon klarat sig 4 veckor. Och det är ett mirakel bara det. Men vi vet inte riktigt hur framtiden kommer se ut. Så därför har inte jag lagt upp några videos. Jag har varit väldigt oaktiv liksom på sociala medier. Däremot kan jag säga att jag är mer aktiv på min Instagram, på stories. Så följer ni mig inte där så gå in och kika. Josefin Kylleman heter jag där. Alltså vi bor på sjukhus. Vi har legat på neonatal i Lund där hon föddes. Och vi har även blivit inskrivna på NIO i Linköping där vi är nu. Så jag är inte hemma. Jag har inte tillgång till mitt smink. Jag har inte tillgång till mina kameror. Förutom den här vloggkameran som jag har varit och hämtat. Och sen min dator som är här. Så att det blir lite som det blir. Men det kommer komma en hel berättelse. Därför att jag känner att jag behöver på något sätt kanske prata lite om det som har hänt. Jag tänker att jag ska berätta det för er. Men det blir inte idag. Men då vet ni i alla fall varför det är väldigt lite uppdateringar här. Jag tänker att vi ska göra en gammal hedlig klassisk hoppa med mig. Och alla produkter finns länkade i inforutan. Det är lite kampanjer och sådär nu. Verkar det som både på Lyk och Sephora och på Kix när jag spelar in den här. Men jag länkar allting i inforutan som vanligt i ordningen jag visar det. I den största mån jag kan och hinner och orkar. Så jag tänker att vi hoppar in i en liten shoppa med mig. Hoppas inte att det blir som förra gången att datorn brummar väldigt mycket. Men det här är en ganska ansträngande process för min stackars dator. Så att den spelar in både ljud och bild och hela kittet. Vi ska gå på Lyko först. Det är som vanligt. Jag har den här delen i samarbete med Lyko. Eller i reklam för Lyko. Det är inget jag får betalt för. Ni får gärna använda mina länkar. Där fyller jag ett länkar. Och det gör ju att den här kanalen kan gå runt. Och för tillfället har vi 20% rabatt på nästan allt om man är inloggad som medlem här. Jag tänker att jag gör som vanligt att jag går på smink, jag går på visa alla i smink. Och sen går vi på publiceringsdatum för då får vi det nyaste här. Här ska vi se, jag har faktiskt fått lite pressutskick och jag har tagit med mig dem till sjukhuset. Men jag fick faktiskt ut alla de här färgerna i ett utskick av Isadora. Det är ju deras nya krämrouge och jag är så jäkla taggad, speciellt på den här. Den som heter Fire Orange. Alltså jag tror inte att ni fattar hur fin den här är IRL. Jag tänker att jag ska visa er dem i haul-delen. Men de här verkar grymma. Jättefina färger. Jag är så jäkla taggad på att testa dem. Jag ser också att Isadora har kommit med massa nya borstar. Och det är ju aldrig fel. De här såg riktigt fina ut. Bra blending brush. Det här är också någonting jag var väldigt intresserad av. Det är ju Isadoras nya contour stick. Deras nya highlighter stick. Frosty glow. Kolla här. As nice. De här var ju fina. Samma sak här. Active All Day Wear Lipstick. Wow. Den där Fresh Peach var ju någonting jag var intresserad av. Och även den där Soft Blush. Och Berry M skulle jag ju med vilja testa deras de här rougen, krämrougen. Fina paletter, men det har inte kommit in så jag bläddrar. Ooh, det här märket, Mantle, hade jag verkligen velat testa. Men 350 spänn för en mist. Är det värt det? Multifunktionell toner i mist. Formula som utformar för både lugna, återfukta gelister och skydda huden från blått ljus. Bra vid datorn och på långa resor. Nej men det här lät ju asnice. Vi lägger den i varukorgen på, vi ser. Linda Hallberg har kommit med nya läppstift. Light beige, den tror jag vill ha. Den var ju en riktigt nice hylsa. Åh, vilken fin färg. Det här är Primer Serum Hydrate and Plump.
Jag älskade ju faktiskt den Hello Good Stuff serumet som jag köpte sist. Jag lägger den också i varukorgen. Fresh and Fit Foundation. Vitaminkomplex och vitamin E. Ska sitta upp till 12 timmar. Niacinamid. Nämen, 65 spänn. Vad tror vi? Vi tar en 30. För honey tänker jag lite gulare. Här har vi lite primer. Vi har Aftershave Brow Roller. Vad är det här? Återfuktande Aftershave Brow Roller. Lugna, stressad hud snabbt. Det är enkelt huden i energi. Det här är ju typ om man har plockat eller vaxat ögonbrynen. Det är ju säkert supernice. Läpppennor för 13 kronor. Vad är detta för magi? 203 kan vi ju testa. Jag tror vi testar 202. Testar 302 och 301. Okej, overkillens morsa här. Då ska vi se, då kommer vi ner lite till NARS. Och här har vi Creamy Radiant Concealer i mini-variant. Vilket är skitbra. Jag hade jättegärna velat ha den här Swati-spegeln. Jag har by the way en kod med Swati. Jag kan länka den på skärmen eller... Nej, jag länkar den in på rutan. Vad är det här? Shadow and Liner Primer. Va? Vad är det? Ultimate... Shadow and Liner Primer. Jaha, okej, gud, nu känner jag mig. Det här är en vegansk ögonprimer med E-vitamin och finns i 4 nyanser. En sån kan vi testa. Den här var ju också fin, rose gold. Sen har de kommit in här. Men varför är alla slut som jag vill ha? Hur långsam är jag? Hur brunbeige är den här? Skitsamma vitamin. Nej, men här, Jumbo Eye Pencil Ice Latte. Wow, Ice Latte Frosting. Frosting tar vi då. Men vad är det här? Frappe. Det känns som att frappe kan vara det jag letar efter. Är vi chansa på frappe? Jag kommer ta bort grejer i varukorgen sen. Bara så ni inte stressar upp er här. Åh, Zodiac. Pisces, Aquarius, Aries. Nej, det där kändes inte som jag. Lead away. Den tar vi. Vågar vi? Vi testar. Som sagt, jag kommer kolla över det här sen. Och sen så kommer jag rens. Och kolla här. Nudes Confident. Den... Och den vill jag ha. Sen den här har jag jättegärna velat testa. Light Medium. Catrice har kommit med matte foundation för 79 spänn. Billigt, billigt. Essence, jättefin highlighter, 35 spänn. Jättefin ögonskogspalett. Den här kollar vi på sist, 55 spänn. Brushworks, de har kommit med jättebilliga set här. Skitbilliga, det här är perfekt och typ önskar sig julklapp. De hade bra borstar, jag har by the way testat dem. Sen är vi faktiskt nere direkt här på saker som jag redan har sett. Och som vi gick igenom i förra videon. Så jag tänker att vi raskt går vidare till Kix. Och det första vi har, det är adventskalender här. Och jag kommer säga det här en gång. Ni får jättegärna säga till om ni vill att jag ska öppna någon kalender. Men jag hatar kalendrar. Alltså det är inte så här att jag hatar dem. Men det är jätteonödigt i mina ögon. Här har vi en makeup kalender för 1500 kronor. Nu kommer jag spoila den här kalendern. Ni kommer kanske inte se vad det är för att det är så små bilder. Men i den här kalendern så ser det ut att vara extremt mycket, jättemycket minisar. Här ser vi att vi har en liten test på en Black Opium parfym. Vi har små test på nagellack, på läppglans, på mascaror och sånt. Och det är jättebra om man vill testa. Men det här är en kalender som är till för liksom hela Sveriges befolkning. Den här är inte anpassad för mig. För 1500 kronor kan jag köpa så mycket mer fulla produkter som jag verkligen vill ha. Och det här är produkter som inte passar till alla. Så jag kommer säga det och vara jättegrinchy. Men det kommer nog inte bli något öppnande av kalendrar. Jag fattar inte hypen. Som sagt, det kan komma någon öppning om jag ser någon som jag tycker är... spännande. Men här har ni alla kalendrar samlade. Och det ser faktiskt ut att vara bra kalendrar i år. Jag tror att de här är superbra. Men det är ingenting som jag själv vill köpa. För att jag känner att jag vill lägga 1500 kronor på riktiga grejer. Som jag ändå vet att jag kanske kommer gilla lite mer. Nu går vi in på Kix nyheter. Och på Kix så är det kampanj. Det är 20% på ansiktsvård. Förutom La Prairie, Sensile, La Mer Ordinary. Den här har jag fått ut i pressutskick. Tillsammans med läpppennorna. Och det är klubbrabatt på Boxom. GHD har lanserat en jättefin rosa limited edition och GHD Platinum. Det är den här plattången jag har, fast jag hade önskat att min var rosa och så är jäkla fin. Jag älskar den här plattången. Jag har haft den i, vad kan det vara, 4 år nu kanske. Och den funkar lika bra som när jag köpte den. Den är fantastisk. Det är även en limited edition
hårblås. Double serum for eye köper vi. Den har jag velat testa jättelänge. Och samma sak, den här Abercrombie & Fitch har kommit med en ny parfym. Jag läste lite om den damvarianten. Den verkar verkligen lukta jättegott. Så jag ska se om jag kan ta en liten sån också, om den finns i 30. Åh, Replica Autumn Vibes. Vibes, nu ni. Vibes, wow. Den här måste jag ju kika. Nej, den har inte kommit in än. Kardemumma, cederträ. Det här känns ju som en jossedoft, hörni. Jordig parfym med inspiration från färggranna höstdagar. Ljudet från gyllenbruna löv som knastrar. Ja, men lägg av. Oj, oj, oj. Den här behöver jag i mitt liv. Och sen de här såg jag har kommit in nu äntligen. Jag tror ju att det här är typ en färg i min smak. Men annars typ en röd kanske. Och det är Lancoms nya Rouge Drama Ink Lipstick. Åh, Smashbox. Halo Plumping Duo Hyaluronic Acid. Vad är det här? Åh, en 24 timmars utfyllande fuktkräm. Det här måste ju vara typ som en primer. Hyaluron, niacinamid och 740 triljoner vattenmolekyler i en enda förpackning som boostar återfuktningen. Det här låter faktiskt som att de bara har gjort om förpackningen på deras primerizer. De har säkert uppdaterat den lite. Diskret skimmer! Åh, det är den här! Det är den som de har haft tidigare! Åh, den tar vi. Ja, by the way, för er som har frågat 150 miljoner gånger när ni har hört att jag jobbar på Kicks. Jag är ju tjänstledig, så jag har faktiskt ingen personalrabatt kvar, hörni. Så att ni behöver inte hetsa upp er över det, utan jag betalar fullpris som ni andra. Den här har jag också fått ut i pressutskick. Bare Minerals Original Liquid Mineral Foundation, så den kommer vi med att gå igenom senare. Här har vi den. Abercrombie & Fitch Away Woman. Jag gillar ju jasmin. Jag gillar pralin och jag gillar fresia. Jag tyckte att Lily Convalier verkade väldigt mysigt. Det är en fruktig, blommig doft som fångar ett intensivt ögonblick. Röda vinbär, päron och brasilianska mandarin. Det är Lily Convalier, rosa fresia och jasmin. Och basnoten är ambramysk och bränd mandel och pralin. 395 spänn, det var någonting jag också tänkte på. Den är väldigt, väldigt billig. Den här måste jag bara visa. Paco Rabanne, jag tyckte den där förpackningen var ju grym. Och så tänker jag att jag återkommer på 2 sekunder med haul-delen. Då ska vi se det, hörni. Alltså jag sitter så jävla obekvämt här. Jag tänkte att vi skulle spela in en liten haul-del. Den här underbara bakgrunden is brought to you by Region Östergötland. Jag sitter i vårat rum. Man får ju typ ett anhörigrum kallas det här på sjukhuset. Så att jag är några våningar över vad våran bebis är. Så att vi ska kunna gå ner till henne när som. Och så att vi ska kunna sova här, så att vi inte behöver åka hem hela tiden. Jag tänker att det blir som det blir med den här lilla hauldelen. Och jag hoppas att ni ser. Det här är Bare Minerals nya foundation. Och jag fick det här i pressutskick av dem. De hade ett event. Och wow, vad fint. Gud, jag har inte ens hunnit kolla på det här. Men gud, okej, det här var superfint. Jag fick ut 3 nyanser av den här foundationen. Det är färgerna Fair 01, Golden Medium och Neutral Tan. Det här lät ju jäkligt lovande. Och sen fick jag även den här foundationborsten. Den är skitbra. Men alltså, jag tänker att du ska kolla på färgen Golden Medium. Den här är som en litet utdragsfack här. Åh, jag har fått ut concealer som med. Bare Minerals, jag har sagt det förut, men Bare Minerals har jättefina pressutskick verkligen. Jag är extremt lyckligt lottad över att jag får ta del av dem. Det här är som en liten skruvpump. Och det här är färgen Golden Medium, va? Ja, nummer 14. Ska vi se. Och det här är ju deras nya foundation. Det här är en flytande variant av deras mineral foundation. Ooh. Som ni ser så den är ganska glossig, men den torkar ner. Den här var jag jäkligt taggad på att testa. Jag tänker att jag drar vidare med det här andra pressutskicket som jag fick från Boxom i veckan. Det här är 5 stycken läpppennor. Och det är en ögonskuggspalett. Ooh, kolla Color Story. Den här tror jag kan vara klipper. Det här är ett collab med en makeupartist som heter Ash K. Holm. Jag läste lite snabbt att hon har gjort en palett med mycket neutrals. Och det här är en palett inspirerad av jewels. Alltså typ, wow, oj. Nej men
gud vad fin. Ser ni den här färgen som heter Dynasty? Så synd att ni inte ser. Jag tror inte ni uppfattar hur fin den är. Den är som en taupebrun. Sen har den liksom guldigt glitter, grönt glitter, rosa glitter. Åh, den här var jättefin. Sen var det 5 stycken läpphänner i lite varierade färger. Jag tror ju den här kommer bli populär. Den här hette High Def Honey. Väldigt så här brun, beige färg. Det här kommer bli min go-to, känner jag direkt. Och de här innehåller plumping. På ena sidan så är det även en borste, så att du kan tona ut. Och det gillar jag väldigt mycket. Och det är plumping i de här. Och det är ingenting som är extremt. Det är inte som deras läppglans, att det bränner bort själen. Utan det är väldigt mild plumping. Men det ska även, alltså det ska ändå jobba upp läppfärgen. Oh, jäklar i min låda. Den här färgen var jättefin. Jag vet inte om ni uppfattar bakom mina brunt och sol. Det händer här. Men det är som en trekantspenna. Wow. Det är som en neutral röd. Men lite typ korallunderton, fast den är ändå röd. Den där var skitfin. Jag tänker att jag drar vidare med lite pressutskick och sådär. Jag har fått en ny produkt från Ida Warg. Oj, nej, på riktigt. Varför? Men jag var ändå lite torr på näsan, så det gör ingenting. Det här är i alla fall, gud vad gott den luktar. Det här är Ida Wargs nya Hydrating and Plumping Body Soufflé. Den är 100% vegansk för törstig hud. Jag har nog den här gröna serien faktiskt i duschen. Med den här mossan, den luktar likadant. Härlig kroppskräm med hyaluronsyra och Daymoy CLR som ger och bevarar fukten i huden. Mjukgörande med havreolja och rapsolja. Den är alltså lite krämigare och lite liksom tjockare i konsistensen. Lite rikare än vad en body lotion är. Den här är ju asbra nu när det går över till höst, tänker jag. Jag har ju blivit väldigt torr. Den går in väldigt fort, även fast den är lite rikare i konsistensen. Och ni vet ju att jag hatar kladdiga grejer. Så den här tror jag är en riktig keeper. Sen kommer jag även lägga ut lite bilder i ett samarbete med Studio. Jag brukar ju samarbeta med dem, med deras lurar. Och de kommer lansera nya lurar. Det är de här i alla fall, och de är skitsnygga. Det här är lurar som inte går ner, utan de här liksom sitter i örat. De här är super nice. Och jag tror att det är att de är liksom i örat. Och de har som en touch här på den här lilla guldplattan som ni ser. Så att jag hör att det klickar i mina öron nu. Och det liksom slår på av ringer och sådär. Och så har man ett litet fint etui som den laddar i. Och det här är ju trådlösa lurar. Jag har en 15% rabattkod. Jag skriver den här på skärmen. Därför att jag har olika koder varje gång med Studio. Och jag kan skriva vad det gäller, informationsrutan och allt sånt där. Jag ville mest bara visa dem. Det kommer komma upp mer information på Instagram. Men det är ju inte säkert, va, att ni ser det. För att ni kanske inte följer mig där. Och jag tänkte att jag skulle visa er de rougen från Isadora som kom hem till mig. Och det är ju deras nya krämrouge som ni har frågat om så mycket. Och jag fick ut alla de 5 färgerna som har lanserats. Och den här som heter Fire Orange. Det är ju min solklara fucking favorit. Man får med en liten borste här och en liten spegel. Så fin färg, hörni. Jag tror inte ni förstår. Det här är ju inte en superknallig orange liksom när den väl kommer på. Sen har vi färgen som heter Coral Rose. Här har vi en ny, här har vi en till färg, och den här heter Soft Pink. Den här tyckte jag med var nice. Den här tror jag kommer bli riktigt populär faktiskt. Vi har Apricot Nude, det där låter ju väldigt lovande. Ja, den här kommer också bli riktigt nice till hösten. Det känns som att den här fokuserar på mig och inte på grejerna. Och den sista färgen heter Garnet Red. Krämprodukter är ju nu det nya. Jag tänker att vi ska dra igenom de hudvård- och hårvårdsprodukterna jag fick ifrån Therese. Som jobbar med Skin Regimen, hon jobbar med Medicate och även mitt favorit hårvårdsmärke Davines. Vi har Davines nya Natural Tech Elevating Scalp Recovery Treatment. Oh, det här är en, alltså en typ kur för torr och känslig hårbotten. Den här är dermatologiskt testad. Man ska applicera sektion efter sektion på utsatta områden i hårbotten och rentvättat fuktigt hår. Sen masserar man in och fönar håret som vanligt. Man kan applicera in i torr hårbotten under dagen vid behov. Och det här är ju liksom en
produkt. Åh, vilken fin flaska. Den sprayar du i om det är så att du har väldigt torr och känslig hårbotten. Vilket jag har. Jag ska testa faktiskt, eftersom jag har typ in extensions. Då ska jag testa bara så att du inte ramlar ut på ett ställe. Sen fick jag även med den här Intense Liquid Cleansing Treatment for Oily Scalp. Applicera i hårbotten, i sektioner per sektion torrt hår. Sen har vi en ingefära rengöringsolja från Skin Regimen. Det här är en olja till mjölkrengöring. Det här är mild och skonsam rengöring som passar alla hudtyper, men framförallt då en torr hy eftersom den är olja. Den här är särskilt lämplig under vinterhalvåret. Den här funkar jättebra att låta bort make-up. Den har sötmandel, jojoba och macadamianolja. Sen den sista, det var Medicate som har kommit med en Advanced Day Ultimate Protection. Det här är en anti-age återfuktande dagkräm med solskyddsfaktor 50+. Den är näringsgivande, återfuktande och innehåller SPF 50. Den har PA+++ skydd. Den ska inte ge någon fet yta på huden. Det är alltid plus, den ska inte kladda. Den skyddar mot blått ljus, infrarött ljus, luftföroreningar och glykering. Jäklar. Den här lät ju supernice. Vart har du varit hela mitt liv? Och skyddat från alla ljus i hela världen. Om vi går vidare så kan jag faktiskt bara lite snabbt visa er vad jag köpte på Kicks när jag var i Lund. För att jag hade ju typ ingen smink med mig. Jag hade heller ingen hudvård med mig. Det är Budgies Hey Clay Pink Mud Deep Cleanse Face Mask. Den här ska få bort pormaskar. Den ska tajta upp huden lite. Man kan ha den 2-3 gånger i veckan, 10-15 minuter. Och där är ju en lermask så att den absorberar överflödig olja, den tar bort orenheter. Så det är liksom en jäkligt nice porminimerande mask. Och sen för att tvätta bort smink och sådär, innan jag hade den här mirakeloljan, så köpte jag faktiskt den här. Det här är en lifesaver för mig. Det här är Dior's Hydralife micellärvatten. Den här har en asbra pump så du bara sätter din lilla pad mot och sen kan du tvätta dig. Och anledningen till att jag köpte den här var för att jag hade så lite smink med mig, så jag använde typ inget smink. Så den här är väl inte riktigt en så här enstegsrengöring. Det här var mest bara för att få ansiktet rent, om jag ska vara ärlig. Jag älskar den jag haft förut. Sen köpte jag ju även då ett nytt serum och en ny dagkräm / nattkräm, därför att jag hade inget sånt. Och det här är Biotherm's Aquasource Aura Concentrate. Det här är Intense Regenerating Serum. Det här är ett intensivt fuktighets- och glow berikat serum. Det här är tvåfas. Så att som ni ser så är det som en olja i, och så skakar man tillsammans med andra och så blandas det och så får du världens jävla glow. Alltså det här är skitbra, det luktar lite citrus och det här går både till morgonen och kvällen. Och det ska jobba lite anti-age, ska tajta upp huden, ge dig mer energi, gör att du ser fräschare ut, ge glow. Men ni vet, hela det här kittet som man verkligen vill ha när man ser trött och jävlig ut. Sen så köpte jag en 30ml burk. Det här är alltså typ den minsta storleken på Estée Lauders krämer. Och den är ganska billig, den kostar typ 350 spänn. Det här är deras daywear, men det är deras krämsorbetkräm. Så den här är till för lite mer kombinerad hud. Och jag köpte den för att jag inte vill ha den här feta fukten, utan jag vill ha en mer diskret, lite sorbetkräm som kanske funkar bra som en primer under makeup, om man vill ha det. Sen tänkte jag att jag skulle testa It Cosmetics nya foundation, men den hade ju självklart inte kommit in i butik dessvärre. Så att jag gick på det här, och det här är Beauty Axe Radiant Skin Tint Moisturizer. Det här är som en second skin, alltså det ska ge vara som en andra hud. Den har lite solskyddsfaktor, den har två pluppar i täckning, så inte supertäckande. Och det ska ge massa fukt, därför är det 04W. Och det här är typ som en färgad dagkräm nästan. Eller nej, vet ni vad det här är? Det här är som en kopia av Sensai's foundation som jag testade för inte allt för länge sedan. Rinnig historia som inte ger så mycket täckning. Den ska vara lätt som fasen på huden. Jag tyckte ändå att den gav ganska mycket täckning för att vara så lätt.
Den har aminosyror i sig, ska ge glow utan att lägga sig fina linjer. Så jag tyckte bara att den här lät allmänt riktigt nice. Den är parfymfri, den är 100% vegansk. Sen så köpte jag även till det här pudret, det hade jag också haft tidigare. Jag älskar det. Det är Clinique's Super Powder Double Face Makeup i färg 07 Matte Neutral. Det här är typ ett puder med lite täckning men som även ger lite färg fast ändå är transparent. Så jag tycker att det här sätter ner makeupen väldigt bra. Det ger som en liten extra täckning men blurrar samtidigt ut porerna på ett riktigt grymt sätt. Och den brukar jag lägga under ögonen och typ i hela resten av ansiktet. Ursäkta, jag börjar bli lite trött. Och jag tycker bara att den är allmänt riktigt jäkla nice faktiskt. Det är ett av mina favoritpuder of all times. Nu ska vi se, det sista vi har, det är faktiskt ifrån Lyko. Jag beställde ganska mycket annorlunda grejer än vad jag visade faktiskt till slut. Men efter att ha kollat på Kicks hemsida så tänkte jag att vad fasen, Replica och Maison Margiela finns faktiskt där. Kommer ni ihåg att jag kikade på den här parfymen som heter Autumn Vibes som lät som en jävla dröm. Den fanns i 100 ml dock på Lyko och jag kunde inte vänta. Så jag slog på stort. För att det var 20% rabatt på den här fan. Så jag tänkte bara, nu kör vi. Alltså jag tycker att allt med den här låter så magiskt. Den heter Autumn Vibes. De beskrev den som att man gick i skogen med knastrande typ gula och röda löv under skorna. Och man hade en stickad halsduk och en fin höstjacka. Och bara sprang och såg glad ut och sparkade i löven. Den här hade kardemumma som en toppnot. Och jag gillar verkligen kardemumma i mina dofter. Den luktar inte alls som jag trodde. Men den luktar verkligen som en höstdag där du går i en liten krispig, sval vind. Du kollar upp och över dig så står massa, heter det kastanjeträd? Träd som har kastanjer och bladen skiftar. De är gröna, de är gula, de är orangea, de är röda. Du hör lite skrattande barn. Du har hunden med på promenaden som springer i löven. Du är lycklig och känner dig till freds med världen. Exakt så luktar den här. Väldigt sval, kryddig, väldigt träig, sensuell, feminin fast ändå maskulin skulle jag säga. Och den är väldigt, väldigt träig, så gillar du inte det så tror jag inte att det här är en doft för dig. Den har toppnoter av kardemumma och pink pepper. Den har mellannoter av carrot seed, nutmeg och maple och basnoter av cederträ och mossa. Sen hade vi en annan doft som inte alls är ens i närheten av samma. Det är ju Abercrombie & Fitch, deras nya Away. Den här luktade också jättegott, sjukt jäkla billig, kostar typ en 300-ring. Det här är en doft som är typ raka motsatsen av den andra. Den är lite fruktig, extremt feminin, väldigt bubblig, glad doft. Den är aningen sötare, men jag känner att det är typ peony, att det är jasmin, att det är mandarin, päron. Gillar ni de här fruktigare dofterna så kommer ni älska den här. Den är riktigt fräsch och den blir inte för mycket, den blir inte för överväldigande. Extremt bra vardagsdoft skulle jag säga. Medan den här kanske är mer kvällsdoft, special occasion doft där man vill känna sig lite speciell. Sen så försökte ju ni tipsa mig om massa ögonkrämer för att mina påsar, nej, de har aldrig varit så här djupa, de har aldrig varit så blåa för. Ida Spindelsvän på Instagram rekommenderar mig om Detoxify Depuffing Eye Patches. Hon använder de här från Pixie. Det är liksom som en ansiktsmask. Så man får med master här i, jag vet inte, det är 60 stycken och en spatula så att man kan ta upp dem. Och de här har faktiskt funkat ganska bra. Jag brukar lägga dem i vår lilla mjölkkyl som vi har här på rummet. Sen var jag väldigt sugen på att testa det här. Det är Clarins nya Double Serum Eye. Och det här är Global Age Control koncentrat. Så det här är liksom som en anti-age serum som man har under ögonkrämen. Du kan ha det bara om du vill. Men jag tänkte att nu är det no fucking mercy. Och det här är som ett tvådelat serum. Det har en oljedel, kan vara svårt för er att se, och en lotiondel. Så när man liksom pumpar ut, man kan även ställa in här i locket om man vill ha en stor plutt eller en liten plutt. När man pumpar ut så ser ni att det är liksom en kräm och en olja. Så det här kanske till och med är så att det är en ögonkräm i den här. Det här ska ge lyster, det ska lyfta ögonkonturen, det innehåller 96% naturliga ingredienser. Funkar för alla
åldrar och alla hudtyper. Och jag tycker verkligen att själva serumet som de har till ansiktet är jättebra. Så jag tror ju ingenting sämre om det här. Sen så har de ju kommit med en ungdomsserie. Och det här heter Refresh. Det är en roll-on ID puffer. Den här tar bort mörka ringar och puffar ner så den dränerar lite under ögat när man känner att man är svullen. Och den här ska ge lyster. Den har även en sån här liten svalkande metallkula. Och det är ju heller aldrig fel. Men jag tycker att den verkar riktigt trevlig. Luktar inte för mycket. Just att den ger lyster under ögat kan vara en asnice sätt att prima in för smink. Och den innehåller lite koffein. Så att den ska verkligen ge den här pigga looken till ögat. Vilket jag inte säger nej till just nu kan jag säga. Den här hörni. Det här är ju en nyhet. Det är Urban Decay Naked Cyber. Och jag tänkte att varför inte. Jag tycker att den är fantastiskt fin. Men jag vet inte hur användbar den skulle bli om man bara köpte den här. Därför att jag tycker att den saknar ganska mycket element. Men däremot så är det ju kanske lite så att man köper den för just de här jättekola ögonskuggorna som glittrar. De är ju wow. Duochrome. Det är väl liksom det som är grejen. De har ju inte jättemycket crease. Alltså färger att blanda ut med. De har en som är orange. En som är beige och en som är aprikos. Eller beige är ju inte. Den är lite så här soft pink, förlåt. Men jag tycker att de borde haft en brun kanske. Någon mörkare grön hade varit snygg. Ursäkta mig. Jag tänker att tillsammans med typ honeypaletten. Eller deras senaste palett så skulle ju det här vara en skitbra grej att komplettera med om ni hänger med på jag tänker. Ingen palett jag kanske skulle använda helt själv, men är det så att man bara vill ha lite så soft skimmer och sen bara ha en färgglobblinje, då är ju det här en jättebra palett. Det kommer till lite basprodukter. Jag beställde den här. Det här var Essential Good Stuff Prime Serum Hydrate and Plump med Blueberry and Squalane. Ursäkta min svengelska idag. Jag är så trött så jag orkar inte riktigt. Det är inga mineralolja, inga parabener, inga silikoner och inga mikroplaster i den här. Och den innehåller 95% naturliga ingredienser. Den här ska vara väldigt lätt på huden. Alltså jag ser ju där, det är ju som ett så här plumping serum. Jag tänker att vi provar så får vi se. Jag har inte så mycket att säga om det här. Jag köpte även den här Essence Fresh and Fit Foundation med niacinamid och vitaminkomplex. Tog färgen Fresh Honey, den är lite ljus tror jag. Och sen så köpte jag även färgen Light. Tror jag blir bättre. Det är L'Oreal's nya True Match Nude Plumping Tinted Serum. Och jag ser att det ser ut som att det är lite glow skimmer i den här. Den här ska vara en väldigt lätt makeup. Medium till full täckning ändå. Så vi får se. Och det här ska ju vara typ lätt till medium antar jag. Och den här har jag ju köpt hörni. Jag såg att Manny MUA testade den här. Det här är L'Oreal CC Magic Anti-Redness Skin Enhancer 24 timmars fukt. Och den här ska vara typ väldigt lätt på huden, lätt till medium täckning. Det här är anti-redness, så den här kommer ut att vara lite grön. Men den här ska anpassa sig till hudtonen. Och jag vet inte hur mycket jag tror på det. Så jag tänkte att jag skulle testa. What? Den här har som färgpigment i sig. Men snälla du. Då kan den ju verkligen vara jättebra i vardagsmakeup. Den blev jag taggad på. En liten sista basgrej innan vi går in på de 750 läpppennorna jag köpte. Det var faktiskt den här. Jag såg ju att den här hade kommit. Det är Lancôme's Tant Idol Ultra Wear All Over Concealer. Jag tog färgen 02 ljus rose. Den här har den mysigaste applikatorn i hela världen. Den känns som sammet på min hud. Ser ni här? Där är den. Och den här ska liksom vara fulltäckande, ge en matt finish. Jag tänkte att jag skulle ha den under ögonen för att slippa se så jävla trött ut. Den har en flexibel applikator, står det. Den här ska jämna ut hudtonen. Den ska täcka rodnader och även om man ser liksom lite trött ut. Den ska smootha ut fina linjer och torra partier och ge 24 timmars fukt och komfort. Det lät ju som en dröm. Den är dermatologiskt testad. Funkar bra för torr och känslig hy. Den ska ge 24 timmars medium till full breathable coverage. Det lät som en jävla dröm och lite till hörni. Nu då. Jag vet inte riktigt vad som hände men jag fick 5
tog jag verkligen 5 stycken pennor. Alltså jag vet inte om ni kan se, det är stor skillnad på dem. Jag tror att jag kommer få visa de här närmare i en video. Men de här såg faktiskt bra ut. Legendary kommer jag gilla. Jag kommer gilla nummer 203. Lite mer persika. Jag kommer gilla nummer 302. Och jag kommer gilla 301. 202 My Mind kommer vara lite för rosa för mig. Så den får vi se om typ någon av mina systrar vill ha kanske. Just det, jag köpte även den här när jag var i Lund faktiskt på MAC. Det här är deras Retro Matte Liquid Lip Color i färgen Burnt Spice. Det här är ett matt liquid lipstick för jag hade typ ingenting med mig och jag behövde någon typ av liquid lipstick och bara liksom dutta på och inte ha så högglansiga läppar, för jag hade något läppglans vet jag. Men den här var jättebra, den satt hela dagen och gillade färgen. Sen så tog jag de där två. De här har jag sedan innan, Superstay in Crayon, och det här blev färgerna Hustle in Heels nummer 45 och Lead the Way som är nummer 15. De här luktar typ lite som godis blandat med Play-Doh. De här är jättenice. Jag har de här pennorna också sedan innan, inte just de här färgerna. Men, oh, här har vi en asfin röd ju. De faktiskt kan funka jättebra till min läppenna. De här är superbra, de sitter verkligen hela dagen. De tre sista produkterna som jag har, det här är jag riktigt nöjd över. Det är Linda Hallbergs nya läppstift för färgen Light Beige. Jättefint, jag tjuvkikade på dosan faktiskt innan jag började spela in, för att jag tyckte att den såg så super nice ut. Och sen så har den liksom två som du håller i, och här har vi läppstiftet. Det är som perfektion, så att jag vill inte ens swatcha det här, för det här ser ut som en diamant. Jag tycker bara att allt med det här läppstiftet är ett mirakel. Det här ska vara ett lystgivande läppstift med smörig textur och en komfort på läppen som ett typ läppbalsam. Och det låter ju väldigt intressant va? Sen har vi de här ifrån L'Oreal som också, alltså jag tror inte ni förstår den här liksom, hur fan gör de läppstift som ser ut så här? Det här är jättehäftigt. Det här är färgerna 172 och 171. Och jag tror 172 är min favorit, det är lite beigeare. 171 är min rosa beige. Jag kommer använda dessa flitigt. Det är liksom som att, vad gott. Det luktar lite frukt. Det kommer krama läppen på ett jättebra sätt. Men som sagt, jag kommer visa er mer i någon video. Det här är verkligen materiell lycka. När jag känner att livet går lite sugigt så har det ändå känts ganska gött att liksom samla på mig lite kraft via, jag vet inte, så här höstsmink. Bara känna att okej, det finns en värld där ute, den är fortfarande kvar. Det är liksom inte så här att alla är inlåsta här tillsammans med mig och Paul på denna tråkiga sjukhussal där vi sover på sjukhussängar varje natt. Så det känns ganska bra. Jag vet att det är ett litet överflöd med produkter, men det är som det är. Ja, jag kan inte göra så mycket åt det just nu. Vi får bara embrace it och försöka att i nästkommande video som jag lägger upp så testar jag de här produkterna. Så det kan ni ju alltid tänka på, även om kanske inte titeln lockar er, så är det produkter som jag köpt i mina shoppar med mig som kommer komma upp i nästkommande typ 2 videos. Det var summan av kardemumman. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den här video. Nästa video som kommer komma upp är en Get Ready With Me, där jag faktiskt kommer prata om min förlossning, varför min graviditet tog slut, vad som har hänt, hur vi mår och liknande. Är det så att du inte följer mig på Instagram och vill veta mer, bara vardagsgrejer, så lägger jag upp ganska mycket där. Och just nu så är det mycket stories. Spana in där. Ni kan bara söka på Josefin Kylman så kommer jag upp där. Så jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Gör ni där, glöm inte ge en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på min kanal om det är så att du är sugen på fler videos. Så hoppas jag verkligen att du får världens bästa dag eller kväll eller natt eller morgon eller när ni nu ser det här. Ha det bra. Hejdå!